Jag dricker på det. Hon sa lite mycket. Om djur, vad gjorde jag nu? Kurt, så. Gammal som inte går. Nej. Vad som var det då? Diriko. Så jag ska gå ner i spelet. Nej. Så jag var upp på ben, försöker rädda sig själv. Så dödar man ju sig själv ändå liksom. Lägg av. Alltså, det kom inte. Nej, titta. Vad ska man göra? Ja, Ike. Ike kan inte rädda sig nästan lite på sådär. Jag vill höra mig själv. Ja! Jo, jo, jo! Men kom! Ja, kom! Plattan, jag kunde inte göra den. Ja, det här kommer ju gå så bra. Alltså, du kan bara mörda mig en jävla. Men! Ja! Kul! 88! Då dör stenarna. Det där bort här. Nej, det ska inte ha... Ska vara bort här länge, det? Ska det hända? Nu sitter du bara leker. Nu ser man ju på det. Leker? Ja! Lite grann. Och du vinner? Kul igen. Håll jag på honom. Jo, jag kommer honom. Och du drar upp alla luftmärkta inte. Åh, nej! Nana! Tja! Åh! Ja! Ja, för fan. Du flyger ju inget igen. Hej då! Helvete! Ha, helvete! Gud, helvete! Alltså, kom inte. Jag blir så arg när jag bara får se den. Av. Ja. Men. Kom igen. Ja. Jag försöker. Jag kan inte. Jag kan inte kampa den här gången. Nej, nej. Du ska be dig döda mig. Ja, jag får igen. Nej, just det. Han är broken. Och ett eget. Wow! Ja! Nej, han kommer igen. Fan. Nej, hon var konta. Alltså, Ike räknas som en snabb gubbe. Och han är ändå spelet snabbt i gubben. Ike. Ja. Nej. Han är jättemycket. Vad hatar jag? Åh, drygt.